En funktion 12,17, en funktion beskrivs av formen y är lika med 250 plus 75x. Ligger någon av punkterna 3 och 425 och 5 och 625 på punkten, funktionens graf. Vad ni kan göra är sätta in x där. Om ni får samma y så svaret är ja. Så om vi gör så här. Om y är lika med 250 plus 75 multiplicerar med, om ni ser där att x där är 3. Så om det blir multiplicerat med 3 så får vi 250 plus, vad blir den här? 75, 150 plus 125. Så får vi 475. Nej, den här. Och den andra y är lika med 250 plus 75 gånger 5. Så har vi 250 plus 300 plus 75, 375. 5. Och då får vi 5, 2, 625. Ja, är svaret. Är det sant i Bino då? Är det sant att y-värdet blir dubbelt så stort då x ökar från 2 till 6? Det kan vi väl testa. Så har vi b där. Y är lika med 250 plus 75 gånger 2. Så har vi 250 plus 150. Vad får vi då? 300, 400 får vi. Och när x är lika med 6 så har vi 250 plus 75 multiplicerat med 6. Så har vi 250 plus 150 gånger 3, 450. Eller? 150, 150, 150, ja. Så har vi 0. 700. Svaret är nej. Det ska vara 800 om det är ja.